lite senare ikväll blir det mer actionspäckad långfilm här på trean. Vi tänkte det skulle vara smart att varva ner med en österrikare direkt efter den helt tyska Champions League-finalen som står närmast på tur mellan Dortmund och Bayern München. Låt mig dessutom passa på att slå ett slag för gänget som har till uppgift att ingripa vid extremt och komplicerade polisiära situationer som till exempel grova rån och utpressning. Det handlar om elitpoliser som riskerar livet varje dag på jobbet. Och på tisdag kommer du för första gången att få följa med bakom kulisserna till Piqué-polisens hemliga verksamhet. Vi visar deras eget filmmaterial från skarpa insatser mot bankrånaren och gisslantagare. Missa inte Efterlyst special, Piquén, tisdag klockan 9. Men nu närmast alla fotbollsälskare ska vi över till London och Wembley som ju ikväll intas av idel tyskar. Det handlar om Dortmund mot Bayern München i Champions League-final. Programmet presenterades av Mildas receptapp med säsongens bakning. We are the original and we're the Picasso. You can try and copy but never duplicate. People are gonna love you. American Idol start lördag 1 juni på TV3. De är poliserna som vårdas in i farliga situationer. Utifrån resonemanget att svensk polis är defensiv så kommer man behöva individer som blir offensiva. Efter en special om piketen, premiär tisdag 21.00 på TV3. Plocka fram dina läderhosen nu och trimma mustaschen. Passa på att diska ur ölkråset också när du ändå är igång. Det blir dags för den helt tyska Champions League-finalen här på TV3 mellan Dortmund och Bayern München. Över till London.